Järvaveckan fortsätter och vi analyserar ju den här varje dag i Nyhetsmorgon. Idag, eller igår var det KDs dag och ett parti som har det lite tufft, eller hur Marcus? Ja det är det, de ligger ju väldigt kämpigt till i opinionen, 2,9 i snitt. Och då är man ju 1,1 under den här magiska gränsen på 4%. Mm. Ja, det är låga siffror att kämpa emot. Men hur tycker du det gick då? För Ebba Busch Thor? Bra. Ebba Busch Thor är en bra kampanjare. Det såg vi i senaste EU-valrörelsen. Men hon överraskade mig när hon började talet. För att man tänkte sig att nu kommer det handla om integration. Det är ju det liksom det går ut på en hel del Järvaveckan. Istället började det handla om sjukvården. Och hon fick kanske talets största applåd när hon började tala om Sveriges landsting. Och att hon tycker att de mer eller mindre borde kastas i papperskorgen. Vi behöver göra satsningar här och nu för att vården ska bli bättre. Men Kristdemokraternas mål är faktiskt att staten tar över huvudansvaret för sjukvården och avskaffar landstingens ansvar för sjukhusen. För var någonstans du bor i landet ska inte avgöra vilken vård du får och vilka chanser du har att överleva svår sjukdom. Det är dags att sätta patienten i centrum. Våga avskaffa landstingens sjukhusansvar. Personligen tycker jag det var lite skönt att de började med någonting annat. Men var det här en uttänkt strategi, tror du? Ja, men det tror jag att det var, absolut. Jag tycker det var ganska smart också av KD att placera sig där man vill vara placerad och prata just om sjukvården. Mm. Så det tror jag var bra och det är något som vi kommer få höra från KD ända till vallokalerna stänger helt enkelt. Man kan ju tänka sig att hon borde känna sig väldigt stressad och pressad med tanke på läget. Men hur känns hon? Hon känns väldigt avslappnad. Jag tycker hon är en duktig partiledare. Så att KD ligger dåligt till skulle jag inte säga bero på att de skulle ha en dålig eller svag partiledare. Utan hon är väldigt duktig som partiledare. Men sen kommer man ju snart in på integrationen. Mm. Och då handlar det bland annat om bebisar. Tröskeln till att hitta en mammagemenskap är hög om man ännu inte kan språket. Mammor gör ett otroligt viktigt jobb och det ska stöttas. Men därför måste systemet anpassas mer efter mammornas verklighet. Och därför vill jag ge er en nyhet idag. Vi vill införa svenska med bebis. Öppna förskolor där mammor också ska kunna erbjuda språkundervisning. Att vara mamma, det är inte enkelt, men vi vill göra det lite lättare. Mm, svenska med bebis. Ja, och det här handlar ju om att mammorna ska inte stanna hemma i flera år bara för att de eventuellt får barn. Utan de ska komma in i det svenska samhället och de ska lära sig svenska. Och här tycker jag att det här är så intressant. Jag tycker en sak som var bra med Ebbas tal igår det var att hon talade verkligen om sin politik, om olika förslag. Det har inte varit att man attackerar varandra så mycket under Järvaveckan. Mm. Och att hon tar upp just det här med svenska, med språket och med just mammorna och kvinnorna. Det ser man, det gjorde ju även Annie Lööf. Det är ett tema som tycks vara genomgående. Det verkar ju som på integrationspolitiken att många partierna har ganska liknande politik här. Och det borde ju båda gått inför att man ska komma överens också. Men ett sånt här förslag då, tror du att det lockar väljare i slutet mot en valrörelse? Det borde ju göra det egentligen, för att det är så viktigt att få de som inte har jobb att komma i jobb. Speciellt de som är nyanlända, för det är framförallt de som inte är i jobb. Mm. Och varför är det så viktigt? Jag hör en del på stan som det sura, varför ska vi ge dem massa extra hjälp att de ska få jobb, för det är orättvist. Jo, men om de inte har jobb, då måste de ha bidrag och det får ju alla andra vara med och betala till. Så vad du än tycker så tjänar ju alla på att folk kommer i jobb. Det hjälper ju upp hela samhället att få in, dels så har vi en brist inom massor av jobb och få folk att anställa. Det är ingenting vi hör om i valrörelsen. Men om 10, 15, 20 år kommer det vara stort problem i Sverige med att vi har inte folk till massa jobb. Speciellt inom vården. Mm. Och dessutom om folk då kommer i jobb så hjälper de till med skatteintäkter. Och det tjänar ju alla på. Så det är viktigt. Men Ebba Busch Thor gick också in på lite tuffare frågor igår när det gäller integrationen. Och alla de problem som också finns kopplat till det här området. Just därför att det är så viktigt med vilka signaler vi skickar, så reagerar jag så starkt på det som hände i Fittja förra året. Där målades ett hyllningsporträtt upp på en stor husvägg. Målningen föreställde tre grovt kriminella män som dött, varav en skjutits ihjäl av polisen medan han hotade en guldsmed med automatvapen. Man hade kunnat förvänta sig att det kanske var polisen som skulle hyllas för att de vågar stå upp mot sådana män. Men nej, de kriminella fick sätta dagordningen. Och då vänder man upp och ner på vem som är hjälte och vem som är skurk. Var det hyllningsmålningen över mammorna i Fittja som nattvandrat? Eller kvinnorna som vågat och orkat stå upp mot de självutnämnda moralpoliserna? Va?
Är det inte snarare deras bostadsområde än de gängkriminellas? Ja, här är hon igång. Ja, här var ett jättebra segment. Kör hon så här till vallokalerna, stänger klockan 20.00 den 9 september, då klarar hon 4%-spärren, tror jag. Mm. Passionerat, eldigt, och dessutom det svåra frågor, men hon gör det inte på ett aggressivt sätt. Nej. Utan hon, det är på ett så att säga passionerat sätt. Hon verkligen visar vad viktigt det här är. Mm. Och på ett ganska så sympatiskt sätt, trots att det är tuffa besked, så att säga. Mm. Det gjorde hon väldigt bra, tycker jag. Mm. Spännande att fortsätta följa KD:s dag. Men idag är det ju kväll, det är dags för Gustav Fridolin då, från Miljöpartiet. Vad tänker du om det? De har ju också en ganska tuff situation. De har också en väldigt tuff situation. Ligger där på 4,1-4,2. Och jag tycker att han borde tala om tre saker ikväll. Miljö, miljö och miljö. Det är den här frågan som är så viktig nu för Miljöpartiet. För att få upp den på agendan med, menar du? Precis, miljön och klimatet. Ja. Och sen får han naturligtvis tala integration också om han vill. Mm. Men jag tror att det är viktigt för Miljöpartiet, för att det är ju ett parti som har lyckats genomföra den största satsningen i svensk historia under en mandatperiod på miljö och klimat. Ändå verkar inte en kotta ha koll på det. Mm. För de har inte fått ut det här budskapet. Och det är nog dags att börja hamra in det här budskapet nu, innan vallokalerna stänger. De ska skryta lite mer, menar du? Ja, men det tycker jag. Mm. Det borde de absolut göra på det området. De har istället fastnat mer i flyktingfrågan. Där de har förlorat, får man ändå säga. För det har ju inte alls blivit som de har velat. Mm. Ja, analyser från Marcus Oskarsson alltså. Och imorgon är du tillbaka då och analyserar Gustav Fridolins tal. Just det. Hur det gick, helt enkelt. Ja. Tack så länge, Marcus. Tack.